Hejsan Josef här. Jag är på Angler Pro Team ute med min son. Glömt sked. Han ska äta en mannafrutti här. Vi ser. Då kan jag ju säga så här att tur att man har en sked med sig. Stor i havki. Kan man använda till annat än att fiska med. Eller hur, Sander? Japp. Och då ska han visa hur man kan göra då. Man kan inte ta den på den här delen, för det är lite hårt så får man göra det. Så tar man ner den så här, så kan man äta. Gick det bra? Mm. Vilken fin sked. Perfekt. Jättegott. Ja, tack. Närkligt.